Även fast vi hade fått svaret nästan innan att vi, ja, ert barn har cancer till största sannolikhet, så var det ändå som att få en käftsmäll och bara ramla ner i ett hål. Att få det, ja, någon säger det sen. Konstigt. Det var som att vakna i en mardröm. Vi hade väl mer eller mindre panik, ångest. Jag förstod inte att det var vi som skulle gå igenom där. Det trodde jag aldrig. Första halvåret var väl, det gick väldigt långsamt. Vi var ju större delen sjukhus hela dagarna. Vi gjorde ju inget annat. Här har vi varit på, tagit blodprov i fingrarna båda. Båda stickorna. Dess långa, fina hår. Hon ville absolut inte att vi skulle liksom öppna oss ett raka av det. Eller att, ja, men vi fick klippa lite grann, men vi fick absolut inte raka av en håret. Utan det, skulle, det som var fick vara. Så det var också väldigt svitt. Det skulle ramla av själv. Liksom. Här är den nog nästan helt borta. Där fyllde hon 4. Nu sista. Lite den här. Jag måste lite trångt för mig. Men de är ju större än mig såklart. För jag har också lite plats nallepalle. Superlamp. Nu är jag Tesla in mig. Kommer du aldrig komma loss? Nu när vi har kommit till den här underhållsfasen så är det klart att man känner hopp. Hon är mer sig själv och hon, ja, hon mår så mycket bättre nu än vad hon gjorde när vi började den här resan. Liksom. Från start så var ju blomman en absolut favoritpärla. Och då sa de, ja, den får du när du är färdig. När cancern är borta. Vilken? Är det den pärlan? Ja. Är det den sista vi ska få? Förut har det varit så himla långt bort och ogreppbart. Men nu är det liksom, det närmar sig successivt. Då kommer det medicin nu då. Jag känner en enorm tacksamhet för vården. Jag känner sorg. För att vi har gått igenom det här. Och ilska. För allt som hon har missat och behövt gå igenom. Och kommer att behöva gå igenom. Det är otroligt mycket känslor. Sen har vi hopp såklart. För att nu är vi ju kommit så långt så att nu ser vi slutet också. Även om det var en lång väg hit. Det är klart att det finns... alltid en gnagande tanke på återfall och är man den där procenten som ska få gå igenom det en gång till eller men jag försöker att bara slå undan det för att det är klart att vi ska klara det här. Det finns ju inget annat. Hon känns välmående igen på något sätt fast ändå under behandling. Hon är min lilla superhjälte. Ja. Hon gör det som inte jag klarar av.